jag vill veta varför jag inte går vidare. Därför att du sjunger som en telefonsignal. Va? Ja. Du har en väldigt gäll och pipig och nasal röst. Och du sjunger ganska falskt. Mm. Men ni kan inte mena allvar. Jo. Nej. Det som låter bra i en enas öra i era sammanhanget låter dåligt i något annans öra. Tack för att du kom. Skulle ni kunna göra det här bättre själva? Ja. Lilla Anna. Du är här och söker jobb som popstjärna. Och alla vi fyra jobbar på ett eller annat sätt med människor som är popstjärnor. Eller som blir popstjärnor. Och vår samlade bedömning är ärligt att vi inte tror att du har det som gräs. Nej, vi tycker inte att, lyssna färdigt bara. Vi tycker inte att du sjunger tillräckligt bra. Nej, det är ingenting vi hittar på. Det tycker vi. Ja, men då tycker jag att ni skulle kunna göra det här bättre själv. Men fast vi söker inte jobbet som popstjärna. Är du med? Nej, men ni kan inte heller sitta och säga att du sjunger falskt. Men du gör ju det. Nej, ja, men ni kan inte göra det, för kan ni göra det bättre själv ska då? Ska jag sitta och bedöma för er då? Ska vi ljuga för dig och säga det? Jag skulle kunna sänka den om ni skulle sagt det innan jag skulle börja. Ja, men sänk den. Sjung den en gång till och så sänker du tonarten. Mm? Allting är så tyst mot förr. Ingen knackar på min dörr. Och det som lockar mig, det frestar inte mig som det borde. Ingen tror mig just nu. Ingen annan, bara du. Åh, ring. Bara du slog en signal. Ring. Tills när den är så total. Ring. Skingrar en orosamal. Om jag fick en signal tog jag ett språng. Hjärtat gjorde en volting dong bing bong. Om du ringde en endaste gång. Men lilla älskling, lyssna, du sjunger inte bra, du gör inte det. Det gör jag visst det. Var du nöjd med tonarten den här gången? Eller vill du sjunga en ännu lägre tonart? Ja, det är jag. Jag ska hålla upp dörren mot tonarten. Du hade rätt i en sak, Anna. Och det är att jag skulle göra ungefär lika dåligt som du. Så jag skulle inte kunna stå där och göra det du gör. Du, det är inte dåligt. Det är riktigt dåligt, tyvärr. Och en sak som är jävligt klart för dig, jag kommer komma tillbaka. Kom igen, det är fler som väntar som vill sjunga som kan göra. Jag kommer komma tillbaka. Mm. Kan ni ge fan på.